Subaya! Subaya! Kom nu så kör vi en mirage, du var fan ett avsnitt. 1, 2, 3. Hey, hey, jag har tre nycklar. Nej, nej. Jo, nu har jag ingen ljud alls på CS. Nu är det ingen så här feeling i det, vad fan. Helvete, alltså, tänk, alltså får jag någonting nu? Alltså, jag... alltså du är så jävla lallare, helt ärligt. Vad håller du på med? Men vadå? Nej, jag... Nej! Pink plus, jag går och hämtar en Nocco. Och skickar den till mig. Jag går och hämtar en Nocco och skakar sönder den och bara vaskar den, okej? Okay? Hey, Ludde låg in på Steam! Nej! Jo! Nej! Det blev blått alltså, helvete! Nej! Vänta! Jag måste visa det här. Gå in på Luddes Steam-profil och kolla vad han har skrivit där. Nej, Yola Swag. Alltså den där bilden. Nu ska vi rap roasta! Nej! Vänta. Hallå? Jag led... Vänta, nej. Vad fan gör du? Vänta. Jag stängde min dörr när jag började spela in. Jag svär på mitt liv. Och den är öppen nu. Alltså jag är helt seriös! Vänta, jag måste ha någonting att slåss med om det är... Hallå? Samuel är fan... Nej, alltså jag är helt seriös. Vänta. Du får slåss mot den där efter gamet alltså. Helt seriöst, är hon här alltså? Helt seriöst. Jag är rätt säker på att jag stängde dörren när jag började spela in. Subaya. Nej, vänta, nej! Någon har varit och trollat med mitt konto. Jag har helt nya inställningar och grejer, vad fan är det här? Hinner jag hämta Nocco på 50 sekunder och ta sönder den? Ja, det gör jag. Ber. Samuel hör inte mig nu va? Bara så ni vet så spelar jag bara in det här för att få mer subs på min YouTube. Nocco-nyckeln. Fuck vad det är allt. Det är inte spök i Samuels rum, han gör det bara för en komisk effekt. Vi tar den här sån här äcklig jävel. Yo, tja, sluta snacka, det bästa vore backa om som du vill, aka Rackmack här. Upstay! Oh my god! Something is going on with this situation! Get it close to first team at the question of the camera! Hello guys! Nej, alltså alla mina inställningar är borta. Nej, alltså jag driver inte. Någon nissart här. Alltså jag, Waffel, har du gjort någonting? Nej, men alltså helt seriös. Okej, okay, vi måste vara där. Seriös. Ingen Photoshop, bling. Helt naturligt, riktigt, real thing. Helt seriöst. Abba, du är skön. Ja. Helt seriöst. Vad gör du med din gud? Ah, GG. Vadå GG? Det står 1-0 alltså i GG. Nej, han är B-hus. Nej, fan. Det ljuger. Ej, har du fått tag i Nocco? Ja, men jag vaskar den. Nej, men alltså. Nej. Jag bara enkel cross här, jag får dem. Nej. Knivan. Kniv eller fisk. Ah, jag blev uttabbad. Okej, okay, ta timeout. Waffel, ta timeout, helt seriöst. Oj. Nej. No. Oh, shit. Nej, jag har bort. Okej. Wow, alltså, jag här är inte... Alltså, min cam sitter som att jag borde en pungkul också. Alltså, legit nu. Okej, okay, timeout. Du måste göra det. Skynda dig. Timeout, fast. Hello, fast. You need... If you don't timeout, I will find the right address and fuck you up. What a cool guy. Come on, timeout. What the fuck, man? Oh, yes. Okej. Nu måste vi då fixa mina inställningar. Det är helt jävla sjukt. Okej. Tänk på nu. Ska vi se att jag ser längst ner. Då har vi konsolen. Och sen här ska vi ha... Här har vi V. Och ska vi ha... Alltså, men helt... Vad fan har hänt med mina grejer? Nu ser ni här, många frågar min view-mål, det är avskikt, men nu ser ni här. Jag ser undersäck Bob. Har ni till lower one? Sel undersäck Bob, den är äcklig. Bind, toggle, Q, sel, undersäck right hand, 0. Sådär, nu borde jag ha allting här först. Nej, mitt äckliga kors här, vad är fan? Nej. Okej, det här kan vi inte ha, vi kan inte ha det. Fan, okej. Ja, du har 15 sekunder på det. Jag vet, säg något bra cross här. Sel undersäck crosser, outline, typ 2. Nej! Du har ingen crosser! Jo, då har jag visst det. Tja, det var APN framme. Tja, oj. Du är så jävla... Åh, nej! Åh, fy fan. Nej, jag har ingen crosser! De har bort. Nej, men... Så jag ska fan gå in och bryta crosser nu. Det är alltid så här när vi ska spela ut... Fan! Nej, alltså helt seriöst. Vad fan är det som händer? Kan jag komma in? Nej, jag kommer inte in. Jag kommer inte in. Alltså, de kommer ju kicka mig. Varför? Du får fan inte kicka mig. Jo. Om vi vann en runda. Nej. Hinner jag komma in? Nej, jo, kanske. Om långt i början. Det är 13 sekunder. Jag är inne, kom igen nu! Kom igen nu! 2, 1! Vi hann inte. And it's back. Woo! Waffle! In a 2 versus 5 situation, oh! Oh, what the fuck is... Oh,
Shit. Välkommen till en video, jävligt kul att ha er här. Välkomna. Idag kör vi på Mirage och vi har waffle med oss. Jag vet inte, jag hade säkert hört. Fan, jag vet inte vad som händer. Alltså helt... Aj, alltså du är så jävla retard alltså. Ja, jag vet, men det är du också. Det är ringdrena nice. Vi är på Mirage, det är välkomna. Det var länge sedan vi hade en CS-video, så nu kör vi. Och fan, han dog där. Ja, vi är redan på runda 6 här. Alltså. Nej, vänta. Varför har vi en bot? Why are you screaming all the time? Fucking YouTube channel. Hey man! Hey, hey, hey! Stop shit! Jävlar vad han är live! Jävlar! Han är arg, jävlar. Ni screamar lite. Waffle, är det du och jag? Det är du och jag, kom igen. Oh my god. Oh, de är connected. Är båda där? Waffle! Kill them! Waffle! Jag vill bara passa på att säga det innan nu. Jag har fått hem min Leggy hoodie och det är från min egna merch. Om ni är sugna på en sån här Leggy hoodie, kan han hålla käften? Oh, jävlar! Om ni är sugna på en sån här Leggy hoodie, det finns massa andra nya grejer. Det finns Subaya hoodies, Leggy hoodies, Leggy t-shirt. Alltså, och såhär bara min logga och massa grejer på shoppen just nu. Jag har fyllt på med massa grejer. Så om ni är sugna på det, håll utkik, inom en snar framtid kommer det även finnas kaffekoppar att köpa. Om ni är sugna på någonting av det här, glöm inte att checka in shoppen down below. Det finns en länk i beskrivningen om ni vill checka in någonting av det. Ja, den här är fan, jag tycker den är riktigt nice. Jag är riktigt nöjd med den faktiskt. Så, ching chong ping plong, nu kör vi gamet. Alltså, han har ju lämnat, vi kommer ha en bot hela gamet. Nej, lallar du med? Alltså, ska vi vinna ett game med en bot? Kom igen, nu vinner vi game med en bot. Ta botten! Men jag hittar den inte. My fucking fuck. Win this. Good joke. Dude, we're gonna win this easy peasy. Yeah. With you, of course. The game starts now, man. Yeah, the game starts now. I was just hunting a knock a BCA. BLS. Nej, jag dog. Var är med botten? Helvetet! Sista två ben. Waffle, kom igen. Gör något fint nu. För fan. Okay. Nice. Ja! Sådär, ja. Nu vinner vi. Nej, just jag bara säger. Jag är sjuk faktiskt. Ja, det kanske man inte kan tro eftersom vi sitter där som ett... Jag vet inte vad. Och bara skriker. Men jag är faktiskt sjuk. Jag har ont i halsen. Nu är jag snorig som fan. Det kanske ni hör om jag pratar om lite. Nej, men jag är faktiskt jävligt snorig. Alltså riktigt snorig. Men jag har nyst ut allting. Men det kommer komma tillbaka om säkert 5 minuter igen. Men jag är sjuk. Så om ni undrar varför jag låter som en kråka. Och ser ut som en kråka. Är en kråka så är det därför. Och ha en bra dag. Nu kör vi. Nej, jag kör upp middag. Så YOLO. Ja, jag följer med. Oj! Du ser chappla. UG, han är död! Nej! Jag får fan... Jävlar! Fan vad easy! Upprimid! Bakom lådorna! Nej, alltså han har AVT. Alltså du måste... Han kör botten! Janni, hello! Det är som en jävla kissekatt med extra liv! Om LV2 i en 1v2-situation kan han få ut honom, det är frågan. Han ser dem inte, de fejkar av... Slopp! Alltså fan, jag var så gärna... Slopp tre! De är bara två kvar, det är en sista tredje så. Han är ute på slum. Waffle. One worst is one situation. Can it clash his first team? That's the question. Waffle. What is AK? What is heaven? Nej. Jag håller i min pung. Jag håller i min pung nu. Nej. Tjär. Nej. Don't sleep, man. Bobby. Nej! Stop screaming! Okej, Waffle, det är du igen. Oh my fucking god, you're so good! Men kan han faktiskt sluta snarka nu? Nej, han är inte paps, han är... Jag och Waffle, vi är T-spelare, vi är såhär nice på det. Ja, alltså vi är typ ett steg ifrån att bli såhär e-sportspelare. Alltså det är så jävla nära, så att ni som kollar streamsen på Twitch, ni vet att vi är jävligt vassa när det gäller just Mirage. Fast det är grejen, alltså vi tar inte så seriöst, det är bara det alltså. Alltså vi hade lätt kunnat vara ett proffslag, men alltså vi tar inte så seriöst, eller hur? Nej. Alltså, man vill ju såhär, ta lite mål och så, du vet såhär. Ja, Waffle, jag har en kilo, det har gått 10 runder. Det är som det brukar vara. Det är ju fucking B, det är B. Ja, men det är lugnt, vi är ju alla på B, så det är lugnt också. Alltså jag kommer här med mina rullskidor typ. Och i staven är i högsta hugg. Jag kör på en hastighet av 300 km i timmen och får en i One Dig. Nice, kolla där. Vi glider in på sajten. Vi har en i ryggen, han har ett HP. Var är han? En till på sajt. Ja, eller? Nej! Ey, har du death kit? Jag har inte kit! Hinner jag? Jag vet inte. Hinner du? Vad gör du? Nej! What? Nej, Waffle! Nej! Och jag har inte! Nej! Ofta jag hade gjort sådär mycket skada! Fan, det sämsta game jag har kört på hela året! De sitter och säger, see, karma fucks you, dude!
Waffel! Okej, det är lugnt, det är bara 30 minuter kvar. Nej, vilket jävla game. Men en positiv grej är ju att jag hinner gå igen till kaffekoppen. Nej, alltså nu är det, alltså vi har fucking två borta. Waffel, alltså for real. Jag surrar, jag fucking surrar. Åh, det blev, det har vi svänner. Direkt. All right, så det som hände nu var att vi väntade 30 minuter på att Waffels band ska försvinna. Och sen körde vi ett game som höll på i över en timme. Och ja, filen till själva inspelningen blev helt fuckad. Och det gick inte att lägga in den i Vegas. Och jag försökte göra allting. Filen är trasig, det är nästan skitkonstigt. Så det går inte att fixa, jag har testat allt som går. Ni får se när jag rager istället. Okej, så sitter jag och spelat in ett game till. Och det är den här jävla videon. Och den går fan inte att öppna. Filen har blivit så här corruptad eller vad fan det heter. Det blir så jävla förbannad. Fan! Vi satt legit i över en jävla timme. Först väntade vi 30 minuter på att hans band skulle försvinna. Och sen satt vi över en timme och spelade in den. Den är för fan!